välkomna till vlogg nummer 2. Jag är så glad som jag alltid är. Fredrik är trött. Ja, lite så att jag. Trött. Vi gick ju oss igår, ändå inte så tidigt. Jag sov ju på båten igår, det gjorde inte Fredrik, så jag tänkte att jag skulle ha svårt att... Trodde att jag skulle ha svårt att somna, men jag somnade som en stock kanske vid... Jag säger 8:45, kan det stämma Fredrik? Ja. Och har sovit mer eller mindre hela natten tills nu, och nu är klockan 8:45, så 12 timmar. Down the drain, bara puff. Och Fredrik hade inte sovit så bra, stämmer det? Nej, det var några personer som ringde vid midnatt. Och sen, ringde de på jobbet eller? Nej, vanligt. Och sen har det varit lite sådär upp och ner, sova. Men det har ändå varit... Okej, bra. Regeln är ju nu då att om man ska sova något mer så får vi inte göra efter lunch. Nej. Och man får nicka lite i en solstol om man vill. Vi har 2,5 timme på oss då. Okej, let's go. Men nu i alla fall så ska vi gå och käka frukost. Den stänger vi 10:00 och klockan är 8:20. Så vi ska gå och verkställa frukost på en gång. Det är inte sol idag heller. Det är också, det är typ samma som igår. Fast det ser lite lättare ut längre bort, eller hur? Ja, det är det. Men det är bra varmt alltså. Shit. Här kommer häst och vagn. Vi är ju på en väldigt liten ö, så här finns det ju inga bilar. Men häst och vagn finns. Här är frukostmenyn. Fantastiskt. Jag sa det till Fredrik att gött att det inte är buffé. Då kan jag sluta låtsas som att det bryr mig om någonting annat än pannkakorna. Mm. Which I'm excited about. Det finns alltså allt från big breakfast typ med ägg och beans och beef och sånt. Olika ägg, omelett, pannkakor, Indonesien. Oj, det där vill jag kanske smaka idag, kanske älskling. Nasi goreng. Tror du att du gillar det? Det tror jag. Okej, bubis. Vad har du fått i din näve? Nu är nypressad mangojuice. Man kan se om den är god. Den kan ju inte vara god. Eller alltså, den kan ju inte vara god. Oj, oj, oj. Men bra. Det här är ren mango som de bara har mixat ihop. Åh. Oh. Mm. Var en tjock eller? Den var tjock, ja. Mm. Men din då? Jag kan smaka min nu. Det här, jag valde papaya. För jag blev chockad, för det är tydligen inte något jag brukar välja. Och det stämmer nog när han säger det, men jag har inte reflekterat över innan, så jag ska testa. För det första vill jag säga att min var inte tjock. Men det kanske är mer vätska i än papaya. Min var jättegod. Det här är i alla fall papaya och isbitar som de har mixat på. För jag fick en liten isbit. Jättegod. Okej. Okay. Jag stod och beundrade min frukttallrik, men då kom också den här kreationen. Vad i hela fröjden, var gott. Jag slänger avsjuk på mina pannkakor. Ja, lite grann. Vill du smaka? Ja. Får det. Till och med längst ut på en liten ö vid Bali så finns det en hotellkatt. Den är jättesöt. Kom till mig. Okej hörni, frukosten var helt fantastisk. Men nu kommer ett litet reklamavbrott, för att vi ska prata om någonting av det bästa jag vet under semester och hela livet för övrigt. Och vi ska nämligen prata om böcker och BookBeat mer specifikt. Ni vet ju att BookBeat är den ljudbokstjänsten som jag allra helst använder och har gjort superlänge. Har ni varit med på några av mina resevloggar tidigare så vet ni att jag älskar ljudböcker. Och när jag säger ursäkta mig att jag älskar ljudböcker, då menar jag att jag älskar ljudböcker. Jag har precis, eller tekniskt sett så har jag lyssnat på halva redan, 52% mer specifikt, utav 2023s bästa fantasybok. Och ärligt talat, även om du inte älskar fantasy så kommer du älska det här. Det här är alltså en bok som handlar om Violet Sorrengale. Och hon är en kvinna som precis har, eller precis kommer, om ni inte har börjat på boken än, att börja på en drakskola. Och den här handlar om intriger, vi pratar om magi, vi pratar om coola kvinnor. Alltså det finns så mycket bra om den här. Jag kan inte, I can't say enough hur mycket jag tycker att ni ska lyssna på den här. Så även om ni är en typ av person som inte nödvändigtvis älskar fantasy, så tycker jag att ni ska ge den här ett försök. Och Margareta, alltså min kod, det står här i bild, ger er 60 dagars helt gratis lyssning på BookBeat.
Och därför kan ni testa BookBeat och testa att lyssna på Fourth Wing. Det gäller nya kunder, alla exakta regler och sådär för hela liksom kampanjen. Och kampanjkoden står i min beskrivning. Och ni kan bara klicka på länken där nere och ta del av erbjudandet. Nu ska jag fortsätta lyssna på min ljudbok medan jag börjar göra mig lite i ordning. Jag ska bara tvätta ansiktet lite och sen ska jag smörja mig lite innan vi ska ge oss ut i solen. Och jag ska få fortsätta lyssna på min bok. Och det är ju I Can't Stress Enough, mitt absolut bästa med att vara på semester. Jag tänker på mamma och kan inte låta bli att undra hur mycket av det här hon känner till. Hur mycket av det hon gick med på när hon blev Basquias befälhavande general efter Brennans död. Har Zayden aldrig... Han tystnar. 68 av officerarna hade barn under 20. 107 personer fick upprorsreliker. Säg den är den äldsta, viskar jag. Jag börjar nu då förbereda mig för att gå ut i solen. Det här är faktiskt ett nytt solskydd från Garnier. Det är deras Vitamin C Daily UV Glow med SPF 50. Jag ska ha en vattentät på kroppen, men jag var så sugen på att testa den här. Så nu är det den som gäller. Oj, vad fin. Okej. Ja, jag ska smörja mig, göra mig i ordning för att gå ut i poolen. Och givetvis då fortsätta lyssna på min ljudbok. Kolla vilket otroligt fint glow. Den var jättelätt att smörja ut och känns superfin. Alltså jag hade tänkt att jag skulle gå och hämta något att dricka, men alltså jag kan inte sluta lyssna på den här ljudboken. Det är brutales. Vi sitter här och jag sa precis det som den typiska svensken man är. Man bara, skulle inte skada något med lite sol. Och jag vill också säga det, att om det hade varit soligt så hade jag sagt, gud, tänk om det ändå hade varit lite moln. Så man kan ju aldrig bli nöjd. Det jag vill säga är dock att det kanske inte ser världens mest enticing ut, men det är så varmt. Alltså det är typ 30 grader. Allt som blåser är varmt. Så det är liksom inte så. Och det är så fantastiskt härligt, även om det inte är stekande sol direkt. Så det är ju gött. Och eftersom jag och Fredrik också bara bränner mig som två små, jag vet inte vad, så är det ju bra att vi inte har mer sol än så här. Nu ska jag gå, Fredrik ligger kvar här borta och beställa varsin öl till oss. Because we are in need of a drink. Vänta. Sorry? You made a vlog. Yeah, I'm vlogging, yeah. Can we have two beers? Two beers, small? Yeah, big ones. Pool? By the pool, yeah. Titta vad bra, då slapp jag till och med att bära. De bär så snällt åt mig. Jag sa det till Fredrik, de bar ut ölen till mig. Att när jag kom in med kameran och sa, ja, ni såg ju lite eller hörde säkert lite. De bara, alla bara, vloggar du? Jag bara, ja, alla bara, på YouTube, ja. De bara, vad är ditt namn? Och så titta, alla bara drog upp, alla åtta typ, bara drog upp telefonerna. Bara klick, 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 klick. Så that's cool. Nu häller Fredrik upp lite. Alltså det är bra klibbigt alltså. Shit, älskling, du, jag vet inte om det syns i kameran. Du är redan bra röd. Vi har fullt solskydd och det är ingen sol. Men vad var det för UV-index? 7? 7, ja. Ja, så det är ju ändå väldigt högt, speciellt med tanke på att tänk när solen är framme. Men det är väldigt skönt. Jag ska ta lite bärs nu, sen ska jag hoppa i vattnet lite. Mm. Undrar hur många grader det är i poolen? Ja, det är nog 26-27 kanske. Så att det, jag menar, det är ju betydligt kallare i vattnet. Ja. Än på ytan, alltså det blir ju varmt direkt, det är inte kallt, men det är kallare i vattnet än... Vi är 30 uppe. 29 tror jag, men 29. Ja, fair enough. Nu ska vi gå och äta lite lunch och jag kan inte stress enough alltså. Fourth Wing är den perfekta tension-boken. Om ni gillar den här typen av bok, ni vet, som ger... Oh, man bara är såhär, vi vill bara lite mer hela tiden. Alltså det är sån tension. I can't stress enough. Och nu är jag på en bok, jag vill inte spoila för mycket om ni ska liksom lyssna på den, vilket jag absolut tycker att ni ska. Men den har den här bara perfekta tensionen som bara, oh, kan inte sluta lyssna. Men jag ska inte sitta och lyssna när vi käkar. Så nu ska vi äta lite lunch i alla fall. Oj, jävlar. Det här är inte Pad Thai som hemma, du. Vill du det? Jag vill ha en käcklig bit också. Det var väldigt varmt. Oj, satte du i halsen? Gick det bra? Oj, vad gott. Oj, vad satt.
I love that for me. Helt annan sak. Oj, oj. Hade Bataille varit så här hemma så hade jag inte ätit någonting annat. Okej, hörni. Fredrik är all ära och sådär. Men Fredrik skulle gå och lägga sig och vila lite för han har sovit lite sämre än vad jag har i natt. Nu ska vi se om jag klarar av att gå ner. Om ni undrar varför jag är mer, ni vet, kylskåpig, smidig än vanligt. Oh! Så är det för att jag har ju ont i mitt knä, ni vet. Jag ramlade ju höstas, gjorde illa mitt ligament, bröt stortån och så vidare. Men nu mår jag mycket bättre. Det kommer inte bli några långa hikes den här resan direkt. Men ja, det är som det. Men du vet, jag älskar att resa med Fredrik, det är så roligt. Men nu ska han gå och lägga sig och vila. Och nu får jag bara leva mitt bästa liv. Jag har beställt en öl. Jag lyssnar på min ljudbok. Solen har varit framme lite grann nu. Och det ser ut som att den kommer komma lite mer fram. Så jag kan inte klaga ett dugg. Jag kan sitta här på kanten och plaska och lyssna på min ljudbok. Alltså jag skojar inte med mig. Det är det absolut bästa jag vet. Alltså alla är så trevliga här. Jag är så nöjd med vårt val av första. Vi önskade oss ju verkligen det lugnaste av det lugna. Och det är en del människor här, men alla verkar vilja ha det jättelugnt liksom. Så efter i alla fall vi har, eller Fredrik har vilat och jag har plaskat, då ska vi ta en liten promenad. Den här lilla ön som vi är på som heter Gilimeno är ju alltså väldigt liten. Vi pratade, det tar en timme typ lite drygt att gå runt hela ön. Och det här är då verkligen the honeymoon island. Man vill ha det lugnt och skönt. Vi kommer vilja ha lite mer fart och fläkt, men definitivt senare i semestern. Både jag och Fredrik vill bara ta det lugnt nu. Så nu ska jag njuta av min, säg det igen, njuta av min ljudbok och leva mitt bästa liv. Jag sitter och dricker ett glas vin nu. Fredrik är tillbaka. Det ser honom inte, men han sitter här. Hello. Och, hello. Och nu kan jag berätta att det har börjat småregna lite. Och det är väl inte hela världen som sagt. Det ser inte heller ut som det är inga stora mål. Nu regnar det jättemycket bara för det. Men du under tak? Ja, den täcker inte riktigt helt. Men det gör ju inget, jag är redan blöt. Ja, jag kan väl vara här i regnet. Så, nu gick vi tillbaka till rummet lite. Vi tänkte ju ta en promenad på ön. Det har ju regnat massa nu, jag kunde inte filma så mycket när det regnade. Vi gick ner till havet, badade lite så, det var typ varmare i havet än i poolen. Fantastiskt, Fredrik är inne och duschar lite nu snabbt och jag ska göra detsamma. Och så klär vi på oss bara något litet och sen ska vi ta en liten promenad. Tänkte vi, det började regna så började det regna. Ris på ris. Men vi ska i alla fall duscha av oss lite, eller jag vill duscha av mig allt salt och så. Jag har lite olika huvor med mig. Men det här är en nyhet. Som när ni ser den här vloggen så är den här släppt. Men när jag spelar in den här så har den inte släppts än. Jag tror att det var den 25 som den släpps. Det här är Common Clouds nya kräm. Kolla konsistensen. Den är så himla god. Kolla. Och jag smörjer in den här lite först. Så medan jag smörjer in kroppen. Så skinnarna har sjunkit in lite så kan jag lägga ett solskydd över. Hjälper du med ryggen nu snäll? Vi kör ju Evis. Jag hade bara en 30 hemma. Men jag hann inte, jag trodde att jag hade fler 50. Så, men 30 är ju väldigt, väldigt lik 50. Jag har massa 50 solskydd med mig också, men de är inte riktigt lika vattentäta som det här är. Men som sagt, väldigt lite skillnad på 30 och 50. Även om det såklart är skillnad. Nacken är väl din största riskfaktor alltid. Eller rakt upp på huvudet. Ja, men kan du ta själv så du ser att du får med. Tack, vi slår den här parfymen bort. Du kör, jag sprutar innan du kom in. Här är resans parfym. Mango. Ja, vad sa du? Mango. Nej, det är litchi. Litchi. Den heter Sparkling Litchi. Mm. Jag har ju alltid den parfym som liksom ska cementera resan så varje gång jag doftar den. Åh, oh, du får visa när du gör skallen. Så duktig! Vi har suttit lite här på rummet nu för att det har ösregnat som ni såg. Men nu har det slutat regna. Vi ska försöka gå en liten promenad, eller regna lite grann. Vi går över först och tar en drink eller ett glas vin eller något. Jag vet inte, en cola kanske, jag vet inte, jag har inte bestämt mig. I mainhuset. Och sen så går vi så fort det har slutat regna. Vad har du i din hand, älskling? En piña colada. Vad har du i din hand? Jag har också en piña colada. But you are the star of the show now. Go on.
Oh. Och jävlar vad god. Åh, alkohol. Som sagt, det är bra krut i drinkarna här. Yep. Nu har det slutat regna och nu har vi druckit våran drink. Vi ska ta en liten promenad, men jag vill bara säga det. Jag har alltså smörjt mig flera gånger idag. Och det har inte varit någon sol och ändå ser jag ut så här. Kan inte du hålla i kameran och visa, älskling? Kolla här. Jag fattar inte vad jag har... Jag förstår inte hur jag har kunnat göra det. För jag tvingade på Fredrik den vattenfasta ryggsäcken som jag... Eller vattenfasta. Vattentäta ryggsäcken som jag köpte inför den här resan. För det saknade vi verkligen när vi var utomlands sist och så. Kunna typ skydda kameran och sådär. Nu gick vi liksom några meter från hotellet. Och så var det lite typ beach club så lite, eller hur? Ja, det var inte så... långt. Nej, nej, vi snackar 2 minuter dit. Mm. Och 2 minuter till. Och här har vi kommit då till en... Sjö. Sjö är nere på insidan, eller hur? Ja, sjö. Och den här heter då, det står här. Jag tänker inte ens försöka. Eller jo, jag ska försöka, men ni får butcha mig sen. Salamat Datang Danao Gilimeno. Vad tycker du om mitt uttal? Jag tror det blir rätt. Han blängde bara på mig. Den här tycker Fredrik alltså att vi ska gå på. Tycker du, älskling, att det är ett bra idé? Kan du gå först så jag får se om du dör? Okej. Okay. Det här är det man har karar till förresten. Ni vet att vi brukar diskutera det ibland. Att vi inte har kommit på vad vi ska ha dem till. Det här är det vi ska ha dem. Ja, det här är det vi ska ha dem till. Spikarna. På spikarna. Är du alkoholpåverkad, älskling? Du sluddrar lite. Good for you. Jag ska lägga ner min kamera i Felix väska. Alltså wow, det är jättefint här. Det är väldigt lite. Vi är liksom strax över ön. Vi har bara gått, inte kortaste vägen rakt över. Utan vi har liksom gått runt lite. Och vi är snart över på andra halva ön. Och vi kanske max har gått till 20. Jag finns en kvart. Ja, okej, kanske sen vi lämnade hotellet 20. För ja, vi var ju lite där vid den där lilla grejen som var först. Vi satte oss nu. Alltså vi är ju som sagt precis i hamnen. Ser du här den här som vi har fått ett bett? Ja, oj. Mm. Ja, det börjar blåsa upp där. Ja. Så nu sitter vi här och väntar ut regnet lite innan vi, jag vet inte, går eller cyklar hem eller något. Det löser sig säkert. Det löser sig. Jag bara vill ta något litet. Jag tänkte att vi skulle få typ det vi fick på hotellet igår, du vet, en liten, ja, en liten tallrik med springnudlar. Det här du, älskling. Var det såsen god? Oh, vad söt och fin det var. Ja, vad bra. Mums. Det var gott. Det var gott, ja. Såsen var lite mesig. Det var väldigt mycket, den var väldigt väldigt söt. Alltså den kanske skulle, eller var, skulle säkert vara så. Men vi föredrar ju någonting mer spicy. Nu måste vi gå tillbaka för att det är 20 minuter tills det blir mörkt. Och det är ungefär vad det tog att gå ju. Ja. Give and take lite grann. Så nu måste vi gå tillbaka. Sen gör ingenting om det är lite mörkt när vi kommer fram. Bara vi... Nej, men det är skönt att slippa gå på de här. Vi hann inte gå borta liksom på hela, om ni tänker här nu då. Kan du peka Fredrik vart vi bor? Där uppe eller? Vi bor här. Här, och vi har då gått, visa vart vi gick. Vi gick den här vägen upp. Ja. Dit. Och så. Hitbot. Och här är vi nu. Just det. Nu ska vi gå till den biten. Hello! Och nu så ska vi... Ja, nu ska vi gå tillbaka den biten då. Nu är våran promenad slut. Jag gick bara på toa lite och så. Och nu, jag vet inte hur mycket ni hör, för att vågorna hörs ju en del. Vi sitter precis vid strandkanten. Och samma som igår. Samma bord till och med. Oj då. Samma bord som igår. Vad äventyrliga vi är. Men vi bytte plats i alla fall. Ja, vi har bytt plats idag. Vi har bytt plats. Det är ju bra. Så nu ska vi ta någonting att äta. Fredrik skulle ha dagen som var, vad var det för något? Lax. Så, lax. Jag vet inte vad jag ska. Jag sa precis att jag ska ta någonting nytt. Jag är lite sugen på den där. Undrar om det var den hon åt förut där inne på stick. När vi tog drinken innan. Mm, det kan det vara. Kanske. Yes. Nu har min mat kommit. Kolla vad gott. Jag fick då den här chiliröran som det spicy och älsklingen. Jag fick en lax med lite potato fries. Det ser gott ut. Ja. Smäckes. Nu är vi mätta och belåtna. Vi sa det, vi frågade dem. Hur länge får vi vara i poolen? Och han fattade liksom inte vad vi menade. Jag bara, men vadå vara i poolen? Ja, men, nej, men han var typ så här. Jag bara, men när stänger det? Han bara, vadå stänger? Som att det... För du vet, nu har vi varit på så många... De senaste resorna vi har varit så har vi varit liksom på verkligen, du vet... åker som så... turist... Alltså, vad ska man säga... charter. Och då har det inte varit liksom, eller då har typ polarna stängt vid typ 7. Vi bara, okej, men kvällsbadet då? Men han bara, då? Så vi fick definitivt så här lång tid. Jag startade kameran när vi gick från middagen. Nu är vi i vårt hem. Ja. Här bor vi. Så långt är det. Så vi ska byta om några till badkläder. Sen går vi in i poolen lite. Eller yes. Mm.
plupp, plupp. Här kommer tåget. Jag vill bara säga det. Jag måste kolla lite hit vad jag syns. Att vi skulle bara gå och bada en liten stund efter middagen. För vi var varma efter att vi hade gått innan. Ja. Vi var helt klibbiga. Men nu har vi varit här i typ 2 timmar. Och de skrattade åt oss när vi kom in. De bara, men ni måste, om ni vill ha efterrätt så måste ni komma innan 21.30. Och vi bara, absolut, inga konstigheter. 21.29. Vi bara... Men de fixade det och vi tog samma som igår. Fast vi skulle testa mycket olika. Men vi är inte efterrättspersoner på det sättet. Vi tar hellre lite extra god mat. Men här är alltså en crème brûlée med vit choklad. Det var typ mer som en panna cotta, ja. Men ni vet det här, om ni lyssnar. Hörrni. Men det fick de igår. Ja, det fick de igår, skit i klirret. Men hur som helst då. Och den var så god, ja. Så vi bara, let's take another one. Oj, oj. Spill nu inte i poolen. Och för fan vad god. Gumman är mer bränd än en tomat. Jag vet inte hur jag ska kunna visa er utan att visa en nippo, men I am burnt. Nu har vi badat klart, ätit efterrätt, levt life. Nu ska jag starta min ljudbok, för jag kan inte låta bli att lyssna lite till medan jag gör en hudvårdsrutin. Men batteriet är strax dött, så ni kommer säkert att se mer av min hudvårdsrutin här borta när vi är iväg. Så vi hörs igen i den här vloggen imorgon. God morgon allesammans. Och välkommen till en ny supertrött dag då. Jag bara skojar. I natt har vi sovit lite sämre. Eller jag har sovit lite sämre i alla fall. Igår natt. Men igår natt så sov jag också 12 timmar. Så att jag gissar att allt är sämre än det. Fredrik har också varit vaken några timmar mitt i natten liksom. Jag var vaken 2, kanske 3 timmar mitt på natten. Men ändå ok, idag så är det strålande solsken ute. Och som ni ser så är jag strålande sönderkokt. Jag måste nu tyvärr börja min jobb med att, eller mitt jobb, min dag med att jobba lite. Du vet, det ska föras över filer, det ska jag saker så. För att den här bloggveckan framförallt ska hända. Nej, jag ska köra igång med ljudbok lite. Jag vill bara säga det att jag lyssnade väldigt, väldigt mycket igår. Jag var ju halvvägs när jag började igår ungefär. Och jag tycker klart, det kan man säga det att om ni är typen, och det här blir ju återigen, vi pratar lite BookBeat och vi pratar Fourth Wing. Och jag kan säga det att om ni är typen som gillar lite tension, nu kan det komma en liten spoiler warning. Om ni inte vill ha någon spoiler alls för boken utan bara vill börja lyssna, så går ni ner och klickar på länken. Men för er som vill ha en lite mer spoilerig grej, inte värre spoiler, bara lite, så att ni kommer in i den här boken lite snabbare på klick. Så kan jag säga det att alltså Violet då börjar ju på den här dragskolan. Det är väldigt mycket typ drama, och sen så när hon nu väl har liksom valt sina drakar, det, så har ju Violet fått de har blivit valda av drakarna. Så har Violet blivit vald 2 gånger, alltså utav 2 drakar, och det här är ju värsta grejen. Och nu har jag kommit till den biten i boken där det är väldigt spoilerigt, så jag ska inte säga så långt. Men alltså, jag kan inte beskriva med ord den här batteringen som är mellan henne, alltså Violet, Siden, som alltså är ett manligt intresse i boken, och drakarna är, alltså det är det bästa med att jag var vaken i natt var ju såklart att jag kunde lyssna lite till på ljudbok då. Och det kanske inte var det bästa för Magisens sömn, men det bästa för Magisens mind. Så är det med det. Så nu ska jag fortsätta lyssna på min bok samtidigt som jag jobbar lite, för över lite filer och så vidare innan vi går till frukost. Idag är det strålande solsken och det ser så jävla gött ut. Om gumman friterades igår, Hur kommer dagen att bli då? Jag hade tänkt, eller vi hade tänkt att vi skulle åka över till den stora ön idag. Gili T, den heter ju obviously någonting mer än T. Men jag vågar fortfarande inte uttala det, för ni kommer mobba mig. Och jag vet inte riktigt vad vi ska göra där, men jag tänkte i alla fall att vi ska gå dit. Men nu är vi så trötta, men vi får väl äta lite frukost och hoppas att vi kommer på bättre äventyr, så det är planen. Hej Fredrik. Hej. Vi bad om Fredrik är lite överkänslig mot ägg. De hade bara äggfrukost typ. Nu på våren. En hel meny. Allt innehåll ägg. Alltså mycket, du kan äta lite grann såklart. Men inte en hel måltid. Så Fredrik får svälta idag. Jag vill inte utmana det heller. Nej, vi är ju alla lite rädda för Bali Belly, det är ju så. Jag har i alla fall lite yoghurt.
lite grekyoghurt så vi får lite extra probiotika. Varsin juice, lite frukt, jag har pannkakor, iskaffe. Du hittade ändå lite, har du smakat den där indonesiska? Nej, jag har inte kommit hit än. Nej, lite rismix och så... Nasi goreng. Vad sa du? Nasi goreng. Just det. Och en cappuccino har du? Mm. Let's eat. Nu ska jag gå in och gå på toa, smörja in mig ordentligt och så. Fredrik skulle gå till receptionen. Och, ska vi se. Åh, vad skönt att vara här inne. Till receptionen och kolla om vi då kan boka en båt över. Alltså, ni har ju sett Gility. Över vattnet när vi har suttit och käkat och så. Och vi är liksom där. Dit vi ska, så det är väldigt kort. Det tog 5 minuter när vi åkte över. För våran ferry kom ju dit, eller speedbooten, när vi kom till... till Bali, eller till Gili. Så kom den ju dit. En del säger ju att Evy inte funkar lika bra när det kommer typ här så här långt ner, Indonesien, Australien och så vidare. Jag har aldrig haft problem med Evy. Jag tycker att Evy gör världens bästa solskydd. Med det sagt, jag testar ett annat solskydd idag, för jag har ju fler med mig. Och det jag kör nu, det här körde jag hela sommaren hemma. Och jag hade en och en halv sån här som jag kunde packa med mig. Och de är inte för gamla än, för jag vet att jag köpte den ena av dem och öppnade i slutet av sommaren när jag var öppen liksom. Det här är alltså Capital Soleil SP50. Så jag börjar med att smörja in hela mig. Och som sagt, vi pratar rikligt. Det här är till liksom mina armar och dekolletage. Här snålas inget solskydd. Vi ska inte ha några friterade armar. Speciellt inte om jag blev sådär bränd, eller vad man ska säga det. Jag ska säga att jag har inte ont. Jag är inte direkt varm, jag var lite varm igår när vi gick och la oss. Men då badade vi också till sent ju, mitt i natta. Så, ja. Nu har vi gjort oss i ordning, jag har små söta tofsar. Och nu ska vi åka över då till Gility alldeles snart. Hello! Hello! Hello. The boat is already in front. Ah, really? Yes. Then let's go! Det här är alltså båten som vi ska åka i. Men vi ska hoppa i vattnet för att komma in på den, så jag lägger ner er i den vattensäkra... väskan så länge. Ja ni hörni, här var det betydligt mer folk. Vi gick av nu, jag vågar inte, eller jag pallade inte ta fram kameran när vi var längst ut här, men kolla vad mycket folk det är. Alla som ska med den här typen av ferry som vi åkte med, men också alla små båtar. Och nu är vi ju då, alltså, vill du testa och säga det nu då? Trawanga. Säg det igen. Trawanga. Okej, okay. Vad Fredrik sa. Och nu är vi då alltså uppe på, ja vad ska man säga? Strippen eller? Kolla, här kan man hyra, oj det var en häst. Det är massa sådana här hästtransporter här också. Återigen finns inga bilar här, inga motorgrejer. Däremot så finns såna här cyklar typ. Där kör du något sånt älskling. Något sånt kanske vi ska ha. Men ja, först skulle jag... Jag gissar att det går att renta bike lite längre bort också. Så vi kanske börjar gå lite. Där kommer en liten häst. Som sagt, jag är ju då, vi har pratat om det här 1000 gånger, jag tänker nämna det igen. Vi pratade om det när jag var i Jordanien, vi pratade definitivt om det när jag var i Thailand. Men alla typer utav häst, nej, alla typer utav djur, vad ska man säga, djursaker som inte är för deras egna skull utan för oss. Till exempel hästar som ska köra runt på feta vita turister, du vet, jag är inte positiv till detta överhuvudtaget. Och vill inte stötta det överhuvudtaget. Med det sagt så är hästen här ser ut faktiskt att må väldigt bra. Ja, de är inte alls smala eller? Nej, och sen vet inte jag om det är definitionen. Jag vet inte, okej det här kommer bli annorlunda. Här kan du köpa en keps Fredrik. Det kan du göra lite längre bort också kanske. Men oavsett i alla fall så, jag kan ju inte såklart alla hälsotecken för en häst. Men oavsett i alla fall så ser de i alla fall inte sjukt undernärda ut eller så, men I'm still not using it. Skillnaden på vår lilla paradisö liksom som ligger 5 minuter bort mot det här, det är människor överallt, det är så här skyltar för pub crawls och försäljare och gud vet vad. Och jag gissar att vi kommer få den här viben lite mer sen när vi är i Seminyak, men alltså
Det är så himla, alltså vi har gått hur länge som helst. Vi satt ju då och tog en liten iste och en cider. Men alltså det är bara keeps going och going. Så här finns ju definitivt liv om man vill ha liv. Det är lite skönt att vi valde Meno ändå. Ja. Jag hade blivit sönderstressad första dagarna. Om några dagar kommer jag tycka att det här är kul. Typ när vi är i Seminyak och så. Men ja, inte... Inte precis. Alla pratar lite svenska. Varje gång de ser mig med kameran, alla bara, hur är läget? Hur mår du? Bra, tack. Ja. Jag tänkte att vi skulle ta oss till den där Turtle Sanctuary. Innan Fredrik friterar sin skalle så ska vi hitta en keps nu. Nu är Mission Keps. Vi kunde inte gå på den där Sanctuary-grejen. Jag vet inte hur mycket jag berättade på kameran, hur mycket jag och Fredrik bara pratade om. Men det var, det är bra. Det är bra. Jag var mest rädd för kameran, inte för mig. Är det bra eller hälsosamt eller vad tycker du? Men hur som helst, det var i alla fall en sanctuary typ där de... alltså man får inte liksom klappa dem eller något sånt, utan man får bara se hur man kan bevara sköldpadde liksom... Populationen eller vad man ska säga. Ja. Men den var inte öppen nu, så vi kunde gå på den. Men, jag har sagt det nu, vi ska hitta en keps till Fredrik. Sen ska vi sätta oss och äta någonting och sen så är det, vi kanske ska ta oss en liten massage. Det fanns mer där borta, typ så här fot- och benmassage eller något. Ja, eller en ryggmassage som man förra det, men det var så löjligt billigt. 60 minuter, 100. Ja. Så 75 spänn typ. Ja. För en timme. Löjligt. Löjligt. Hej bubis. Fredrik sitter här nu och föreläser om snorklingssäkerhet. Ja. Alltså, jag behöver inte filma barn, men några av dem du ser där snabbt. Ja, de har så mycket kläder på sig så de är rätt anonyma, men de har såna här snorklingmasker som är för både ansiktet och munnen. Och det var inte bra. Varför var det inte bra, älskling? För att du andas inte ut tillräckligt mycket från din koldioxid, så att koldioxid byggs upp i masken och då får du koldioxidförgiftning. Och vad händer då? Du dör. Åh nej. Åh, men vi har i alla fall beställt lite mat. Jag tog någonting. Jag förstod räkor och ris. Och sambal. Och starkt. Och jag sa, I want it spicy. Så vi får se. Och då skulle skratta han bara och säga, ja, kan göra det spicy. Jag vill bara säga det att, jag pratade om det igår, jag vet inte om jag sa det till vloggen, förra vloggen, men det är, här har de fattat vad jag menar när jag säger att jag vill ha saker spicy. För att på en del ställen, det var typ i Thailand och sånt, jag fick ju typ aldrig någonting spicy, det var vid något tillfälle. Men typ inte, det är såhär, spicy, jag bara, thai spicy, och de bara, Och här verkar de verkligen ha fattat det, så I'm excited about it. Jag beställde en piña colada, den här var riktigt god. Väldigt annorlunda mot den vi fick på hotellet, men god. Jaha, vad tror du då, älskling? Luktar gott. Mitt luktar också jättegott. Mitt ser ut som att mitt skulle kunna bränna mina inälvor. Styrka. Ja. Det är bara någonting som säger mig att det skulle kunna göra det. We'll see. Nu är du on candid camera, älskling. Får vi höra din... Var det tonfisk? Mm. Pommes. Den var god, väldigt mycket lime. Är det bra? Men det var en limesås, så att... Är det bra med mycket lime? Lime är gott. Mm. Är du redo? Det var du som ville ha skaldjur, det var jag som valde skaldjur. Är du beredd? Jag är redo. Inte starkt. Du har ju massa kilo och sånt här. Mm. Men... Lite starkt. Väldigt god. Han bara, beställ du en drink och ta med den? Vi bara, okej, för vi ska över gatan där nu då. Hello. Till massagegrejen tänkte vi. Så dit tänkte vi då gå. Ja. Och vi tar med dem. Och så tänkte vi att vi tar en massage med fötterna och benen och så. En stund. Åh, vad kändes det, älskling? Ja, det var så skönt. Jag drog inte fram kameran för jag tyckte det var lite otrevligt. Men vi var alltså på, om vi säger någonting. När ni går här då, det är inte så svårt att hitta. Dajang. Det var... Vad sa du? Dajang. Det var i alla fall väldigt bra. 100... Säger man rupi? Ja. 100 indonesiska rupi för... 100 000. Alltså, ja, förlåt. Givetvis. De skriver ju 100 och så vidare. Men det är ju alltid 1000. Om jag säger någon gång 10, 40. Det var en sån gunga. Den var lite välstädig. Ja. Men i alla fall, och då är det alltid 100 000 givetvis. Och de var... Kostade 100 000 var för en timme, oavsett vad man gjorde. Ja. Fötter, händer, kropp och så. Och sen drickade vi? Du är helt snurrilurig. Dricksade vi lite också. Supertrevlig i alla fall, jättebra. Ni vet att jag har ju, det är ju inte så länge sedan, nu går vi ner här lite så slipper vi gå upp på den. Ja. Det är inte så länge sedan jag bröt tån och så ju. Och den har tekniskt sett läkt, men jag inte 100% än.
Det tar ytterligare lite tid. Jag bröt ju den precis i början av oktober. Så jag har inte riktigt läkt den. Men jag har ju inte ont i den till vardags. Men när man drar och pluttar på den. Men han var så duktig. Jag hann inte ta upp kameran ens innan Fredrik hade hittat sig en keps. Nej. Känns det bra? Kändes den? Den såg ut att vara i fin kvalitet också. Ja. Det var fast pris. Ja, det var liksom, och det var ordentliga prislappar hit och dit, så det kändes väl, det är bra. Det kändes okej. Okay. Okej, det känns alltid bra, men så är det. Nu vet jag inte riktigt vad vi ska göra, men vi fortsätter väl att vackla runt lite. Jag kan säga det att nu har vi gått en bra bit liksom åt andra hållet, och det är lika mycket här. Jag skulle säga att hitåt, Fredrik, så var det lite mer fancy. Ja. Eller hur? Lite mer fancy restaurang och fancy building. Men det är liksom lite så här, alltså de är inte nödvändigtvis dyrare eller bättre. Jag tror bara att de är, här var det liksom mycket mer typ så här städat och specialbeställda möbler och så. Jättefint. Så mycket lite lugnare. Ja, men det kanske bara var att vi råkade komma mitt i det lugna. Som sagt, det vi går på jakt efter nu är en sån här gunga som vi kan ta en bild i. Eller hur? Ja. Du har redan sagt 70 gånger till kameran, men ja. Man vill säkert höra det en gång till. Och så blir det ingen gunga. Nej, men det ska bli en jävla gunga nu, hörni. Oh, hur känns det, älskling? Ja, möbeltad. Varm. Vi var längre bort där nyss. Och tog bara en liten bild borta vid vattnet. Det var typ inga båtar. Här är sista båtarna liksom. Så det var tomt ut mot vattnet. Och nu har vi beställt varsin drink. Det här blir väl sista nu då. Innan vi ska åka tillbaka hem. Mm. Vi gick in här nu. Alltså vi är typ i Harbin tillbaka nu. Men vi har inte... Åh, så himla. Inga priser på något. Nej, men och vi har inte... Det är en stund kvar till båten kommer. Men vi orkar inte gå med nu. Vi har gått typ kanske 10 000 steg eller något. Mm. Så jag är trött nu. Lite salva. Så vi gick lite här inne. Det var AC här inne. Så jäkla skönt, eller hur, bebis? Ja, klart. Jätteskönt. Fredrik bara, jag bara, går du bild om du ska vara naken? Han bara, får jag ta mina shorts? Jag bara, nej! Nu är vi tillbaka i AC-rummet. Och nu ska vi slita av oss de här kläderna. Alltså jag är helt drenched. Och sen så ska vi hoppa i poolen, eller hur? Eller havet, älskling? Nej, poolen. Nej, poolen. Poolen. It's going to be amazing. Vi ska vi inte prata om det nu. Nej. Nu har vi pratat i 8 timmar i sträck. Nu räcker det. Och 10 000 steg. 10 000 steg. 8 timmar prat, nu räcker det. Låt mig vara med min ljudbok, älskling. Ja. Nu ska jag lyssna klart den. Jag tror att jag har 2,5 timmar kvar. I'm doing it. Alltså, okay, Fredrik. Kan du förstå varför jag är så jävla taggad på drakar? Nej. Nej? Jag kan inte förstå det, för jag tycker inte det är så taggande. Men du tycker det är taggande. Fredrik fattar ingenting. Det är så spännande, hörni. Fredrik fattar inget. Lita aldrig på hans omdöme när det kommer till böcker och filmer. Allt han vill se är att titta på Beck igen. Fredrik hittade nästa pool. Alltså den gamla poolen är exakt 3 steg ditåt. Men det är ytterligare, och den tittade vi inte ens på supergård och så. För den första var så bra. Men den här är, kolla hur mycket finare den är. Jag ska flytta mitt lilla stativ. Alltså... Väldigt så här blå och lite stolar om ni ser. Och sen hittade Fredrik en sån här dubbel. Ja. Så vi kan pussas. Alla bara, hela dagen nu på Guillotine när vi var. Alla bara, vi bara, vi bor på Guillotine. Och de bara, Honeymoon Island. Jag bara, ja. Where's my ring, bitch? Jag älskar att vi också, verkligen också, inte ens har förlovningsringarna på oss. Nej. Enda anledningen till det är att vi blir så svullna när vi reser, men... Nu badar vi, för jag håller på att svettas ihjäl. Jag ska bada lite sen ljudbok. Vi har legat i poolen från att jag klickade på kameran förut tills nu. Nu är klockan precis 6 och då öppnar middagen. Liksom. De har en liten break mellan lunch och middagsserveringen. Liksom. Man kan säkert få lite mat, men nu så gick Fredrik där och ska beställa mat. Så vi tänkte vi äter den vid poolen då, istället för den restaurangen. För att we want to. Och jag är hungrig, jag är faktiskt jättehungrig. Alltså den var ju väldigt god lunchen idag. Men det var inte så mycket mat, jag blev liksom mätt där och då. Men vanligtvis brukar jag kanske inte riktigt vara hungrig ännu. Men det var jag definitivt nu. Så jag har ätit några av de där chipsen som vi köpte på. Jag ska se. De här. Som vi köpte på supermarketen. Och de var absolut starka. Alltså det är då inte potatis. Eller
jag vet inte, det kanske klassas som potatissläktet, men det är ju kassava. Men med spice då. Och den var jättegod. Så jag åt några av dem när vi satt oss i poolen. Nu har jag en knappt 40 minuter kvar på min ljudbok. Så jag ska, Fredrik gå och beställa mat. Och så ska jag lyssna klart på min ljudbok. Maten har kommit. Vill du presentera, Fredrik? Ja, men chicken satay. Chicken tikka med pitabröd. Thai beef som vi åt. Spicy, ja. Men extra spicy. Och pad thai. Mm. Och sen fick vi lite extra chili. Och den var så fucking stark, så den ska vi inte bara häva på. Nej. Ska vi säga. Jag la den pad thaien. Varsågod. Okej, lägg av, vad gott. Förlåt, men lägg ägg. Säger jag och tar bort ägget. Åh. Mm. Åh, herregud vad vi åt. Jag är så mätt, och Fredrik höll på få värmeslag, så han sprang ner i poolen för att han hade ätit så mycket chili. Ja, det var så starkt. Jag älskar att de också, igår så bad jag om extra chili. Och då fick jag en sån här skål, och då tog jag liksom några petebitar, och då gillar jag ändå stark mat. Och Fredrik bara, vad gör han? Jo, halva jävla burken bara, let's go. Yep. Jag tror att det blir en relativt tidig kväll, vi kanske ska titta på en film ikväll. Ja, vi har ju sanningen att titta på. Ja, yes, den håller vi på att titta på, ja. För vi ska ju åka härifrån relativt tidigt morgonbitt. Eller vi skulle vara redo klockan 9 eller? 9 ska vi vara klara och färdigpackade. Yes. Jag gick tillbaka till rummet nu för jag måste gå på toa igen. Och jag vet inte, jag är bara trött. Jag orkar inte bada mer. Och Fredrik skulle ligga kvar och bada lite till. Så jag tror jag ska gå och ta en liten dusch och så. Här var det mörkt och kallt. Och fy bövelen var kallt. Och sen startar man den här då. Herregud, Fredrik är... Det här är den största skillnaden mellan mig och Fredrik. Ska vi se om jag kan ställa ner den någonstans. Ja, väldigt mycket tutte nu. Och väldigt nerböjd. Ge mig en sekund. Nej, men det här är en av de största skillnaderna på mig och Fredrik. Fredrik vill sova i iskallt. Jag vill sova warm and toasty. Fredrik vill... Jag vet inte, snarka, fan dum i huvudet. Nej, vad ska jag? Det vill jag ta i. Det är så bra. Oavsett så ska jag nu i alla fall gå och duscha lite nu där. För att jag är trött. Klockan är bara kanske 7:15 eller så. Men vi ska ju upp relativt tidigt imorgon. Äta frukost och sen åka till nästa boende. Så jag tänker nu, jag har lyssnat klart på ljudboken. Alltså, I can't stress enough att vi är färdiga. Vi avslutar väl samarbetet tillsammans med BookBeat. Jag älskar BookBeat, de har en fantastisk ljudtjänst. Jag tycker 100% att ni allihopa borde lyssna på Fourth Wing. Bland annat, de har massor av mina favoritböcker på BookBeat. Och ni har hört mig rekommendera massor. Det kommer lite mer rekommendationer framöver som ni inte får missa. Men alltså, wow. Använd koden Margareta för att lyssna gratis i 60 dagar. Alla villkoren och länken finns där i min beskrivning för att komma till kampanjen. Så hoppas jag att ni verkligen lyssnar på Fourth Wing. Så kan vi, you know, diskutera det efteråt. 100% värt lyssningen. Nu går jag in i duschen. Nu har jag duschat, smörjt in i mig. Känner mig som en insmörjd bebis. Fredrik har duschat. Och jag tänkte att jag avslutar dagens vlogg här. Vi ska inte riktigt gå och lägga oss än, men vi ska titta på en film tror jag. Ta det lite lugnt. Som sagt, båda utav oss har ju sovit rätt dåligt i natt. Och jag måste ju säga det att fan, man får ge sig själv lite cred ändå. Vi är bara på dag 3. Man är väl fortfarande lite jetlaggad. Fast man inte... tänker något annat. Men det är väl det goda med semester. Det är ändå 7 timmars skillnad. Jaja. Det är nästa som man vänder dygnet. Ja, det är fan brutalt alltså. Jag är inte van vid det heller. Så är det med det. Så vi säger godnatt för den här gången. Och tack för att du tittar på dagens vlogg. Jag hoppas att ni är taggade på kommande vloggar. Om jag rättar rätt i mitt huvud så blir det 5 eller 6 stycken till. Which is nice. Hoppas att ni gillat det. Så hörs vi igen snart. Vill du säga hejdå, älskling? Hejdå. Hejdå.